Välkommen till den här presentationen som handlar om franska revolutionen. Framförallt kommer den här presentationen handla om varför det blev revolution i Frankrike i slutet av 1700-talet. Alltså orsakerna till revolutionen. I en framtida presentation kommer jag att gå igenom resultatet, alltså konsekvenserna av revolutionen. Vad var franska revolutionen för någonting? Ja, enkelt uttryckt så var det en politisk omvälvning i Frankrike. Skedde i slutet av 1700-talet. Startpunkten brukar man alltid säga var 1789. Och skulle kunna säga att den pågår i ungefär 10 år fram till 1799. Man skulle kunna hävda att den fortsätter längre än så. Men ja, det där beror på hur man avgränsar det hela. Det här är det vanligaste att man säger, från 1789 till 1799. Och i stora drag vad den här revolutionen innebar var att Frankrike gick från en enväldig monarki, alltså ett samhälle där kungen hade i stort sett all makt, till en republik, alltså ett samhälle där man inte har en ärftligt utsedd statschef, en kung, alltså, utan någon som man utser på något annat sätt. USA är ett exempel på en modern republik, så jag tog deras president som exempel på en republikansk statschef. Varför är franska revolutionen så viktig då, att den alltid får ta upp plats i historiekurser? Ja, det kan man diskutera. Det finns andra revolutioner, även vid den här tiden då, slutet av 1700-talet, som man skulle kunna lägga fokus på. Till exempel den amerikanska revolutionen, som jag kommer att nämna kort här. Och så. Men fokuserar vi på just den franska revolutionen, så kan man säga att dels handlar det här om att här kommer idéer om ett nytt samhällssystem där man inte har då en enväldig allsmäktig kung som ska styra allting, utan idéer om att organisera samhället på ett annat sätt med högre grad av medborgarinflytande. Och så att säga, Frankrike var inte ensamma om att ha de här idéerna, men den franska revolutionen blir viktig just efter Frankrike var ett så mäktigt land, så från Frankrike så sprids de här idéerna över Europa. Och får därigenom efterverkningar in i modern tid. Vi har senare revolutioner, den ryska till exempel i början av 1900-talet, som då är direkt influerad av den franska revolutionen på ett annat sätt än av den amerikanska. Och den franska revolutionen är i Europa idag väldigt mycket en symbol för det liberala samhälle vi lever i. Därför tillmäts den väldigt stor vikt. Och här idéerna om, som väldigt mycket präglar vårt samhälle idag, slog igenom på allvar. Varför blev det då en revolution i Frankrike i slutet av 1700-talet? Ja, för att svara på den frågan behöver man ta in flera olika aspekter. Jag tänker börja med sammanhanget, hur samhället såg ut i Frankrike och större delen av Europa vid den här tiden. Och då behöver vi förstå det medeltida ståndssamhället. Medeltiden, då är vi tillbaka nästan till omkring år 1000. På medeltiden så utvecklas ett samhälle som finns kvar i Europa fram till tiden för franska revolutionen och i en del fall ännu längre. Och det var organiserat i så kallade stånd. Det var alltså samhällsgrupper. Och den här bilden visar just den klassiska indelningen av människor i det medeltida ståndssamhället. Man hade egentligen tre stycken huvudgrupper. Det var präster, det var adel och det var bönder. Och adeln och prästerna, de kan man säga var överklassen, de som hade mest inflytande i det medeltida samhället. Tillsammans utgjorde de på sin höjd några procent av hela befolkningen och de hade flera särskilda rättigheter och privilegier.
Bland annat så slapp de betala skatt. Därför kallades de två grupperna gemensamt för frälse. De var befriade eller frälsta från skatt. Medan den stora majoriteten av befolkningen som då arbetade som bönder, de var ofrälse. De var tvungna att betala skatt. Och medlemskap i ett stånd kom genom födsel. Man föddes alltså in i sin samhällsgrupp. Om dina föräldrar på medeltiden var adliga, då blev du också adlig. Oavsett dina övriga kvaliteter. Om dina föräldrar var bönder, då blev du också bonde. Du hade liksom inte särskilt mycket val i den frågan. Det här samhället var organiserat på ett särskilt sätt. Man brukar ofta tala om den feodala pyramiden. Som såg ut så här. I toppen av samhället var kungen, som representeras av kungakronan här förstås. Under sig hade kungen då den här adeln. Som då i början av medeltiden så var de då riddare, krigare. De hade den militära makten. Därför får de representeras av sådana här riddare. Och det fanns olika skikt där också. Det fanns de som var högst upp närmast kungen som hade väldigt mycket makt. Och så hade de folk under sig som hade lite mindre makt. Och de hade folk under sig som hade ännu lite mindre makt. Men det var i alla fall toppskiktet i den här pyramiden. Och i botten av pyramiden så kom då de vanliga människorna. Alltså bönderna. Och det var ju de som fick betala all skatt som då gick uppåt i pyramiden via adelsmännen som tog ut en del skatt. Och så kom resten av skatten till kungen som då samlade på sig en massa rikedomar. Så ja, det fanns en liten grupp privilegierade, en elit, den här adeln i samhället. Så här såg det ut i varje land. Sen fanns det också ett europeiskt sammanhang för det här. Och här kommer kyrkan in. På medeltiden var det ju den katolska kyrkan som dominerade i Europa. Och då, här har vi liksom varje land, till exempel Frankrikes feodala pyramid med kungen i topp. Men sen fanns det då i hela Europa en slags feodal pyramid med påven i toppen. Och påvens tjänstemän, det var just prästerna. De hade naturligtvis andra titlar. Det var ärkebiskopar och biskopar. Ända ner till vanliga bypräster. Och längst ner i botten så kom då bönderna. Det vanliga folket. Och på samma sätt som att kungen plockade på sig skatt från folket, så såg det ut också i den kyrkliga pyramiden. Med den skillnaden att påven, han samlade in skatt från allt folk. Alla bönder skulle betala skatt inte bara till kungen utan även till kyrkan. Men så tog påven också in skatt från kungarna i de olika länderna. Så påven fick ju jättemycket rikedomar förstås. Eftersom han var påve över hela Europa. Det fanns bara en påve. Mesta delen av tiden i alla fall. Det här feodala samhället som det kallades under medeltiden. Det utvecklas naturligtvis och förändras. Under 1500-1600-talet så förändras det väldigt mycket. Det blir en maktkamp mellan påve och kung. Och dessutom så kommer det till en ny grupp i samhället. De fanns i viss mån redan innan under tidig medeltid. Men genom Europas upptäckt av resten av världen och kolonisering av Amerika så uppkommer borgarna som en viktig samhällsgrupp. Och borgare, det var då handelsmän, hantverkare, så småningom intellektuella och ja, olika tjänstemän och så. Men framförallt som förknippade med handel då. Och de blev med tiden genom handel med kolonier och ja, över hela världen så blev borgarna väldigt rika. Men frågan är vad sjutton passar de in i det här feodala systemet?
Det som händer på 1500- och 1600-talen, det är att i maktkampen mellan kung och kyrka så är det i de allra flesta fall kungen som vinner och kyrkans makt minskar. Och det uppkommer liksom en slags sammanslagen feodalpyramid. Kungen hamnar i topp, påvens makt minskar, han är inte med i leken lika mycket. Och kungens elit blir då en blandning av den gamla adeln och de gamla prästerna. Det är de tillsammans som styr. Skillnaden här är egentligen att prästerna som tidigare framförallt lyder direkt under påven, nu lyder under kungen istället. Och vad gör vi med borgarna i det här systemet då? Jo, de slås in i pyramidens botten. De hamnar tillsammans med bönderna. I vissa samhällen, i till exempel Sverige, så fick borgarna utgöra ett särskilt stånd. Och då hade man fyra olika stånd. Präster, adel, borger och bönder. Men i de flesta länder, till exempel i Frankrike, så klumpade man ihop borgarna och bönderna till ett enda stånd, då, det så kallade tredje ståndet. Och ja, borgarna var ju inte helt nöjda med det här. De samlade på sig mer och mer pengar och fick väldigt stort ekonomiskt inflytande. Men de hade alltså i det här systemet inget politiskt inflytande. Det var adeln och prästerna som hade. Och det här är då en källa till missnöje hos borgarna som blir väldigt mycket då den ledande gruppen inom det tredje ståndet. De vill ha mer makt, mer att säga till om. Ytterligare en faktor som påverkar, det är den europeiska upplysningen. Det finns upplysningar i en del andra områden. Vi pratar till exempel om en etiopisk upplysning och en indisk upplysning. Men här är den europeiska som står i fokus. Grunden för det här är det som i historisk litteratur ofta kallas för den vetenskapliga revolutionen på 1600-talet. Det här hänger ihop med att kyrkans makt håller på att minska. Kyrkan håller på att bråka med kungen om vem som ska bestämma i samhället. Och samtidigt så är det en del människor som börjar ifrågasätta hela kyrkans världsbild och börjar studera hur ser egentligen verkligheten ut och kommer fram till att kyrkans lära inte alltid stämmer. Den vetenskapliga revolutionen, inom den fanns naturligtvis massor av personer som var verksamma. Jag tänker bara nämna två här. Den italienska astronomen Galileo Galilei, som studerade just stjärnhimlen och upptäckte med direkta observationer att verkligheten skiljer sig från vad kyrkan lärde. Han gjorde många sådana observationer. En väldigt känd är till exempel att han studerade solen i teleskop. Ingenting som du ska pröva själv hemma. Man måste ha särskilda skyddsfilter för att kunna observera solen. Tittar man på den direkt med teleskop så blir man kraftigt synskadad. Men han kunde konstatera då i studierna av solen att ja, det fanns massa mörka fläckar på solen och det här stämde inte med kyrkans lära. Kyrkan hade alltid lärt att solen var en perfekt himlakropp, den hade skapats perfekt av Gud. Men Galileo kunde då visa att det här stämmer faktiskt inte. Solen är inte en perfekt himlakropp utan det är en massa saker som händer på den hela tiden. Massa mörka fläckar som smyger runt där. En annan person som är bra att känna till är den engelska forskaren Isaac Newton. Med den som lägger fram gravitationsteorin. Som jag inte tänker gå in på närmare här. Men det blir en vetenskaplig förklaring av hur världen funkar. Tidigare, hur skulle man förklara att solen gick upp på morgonen och ner på kvällen? Ja, den klassiska förklaringen är liksom mytologisk religiös. Det är Guds vilja som gör att himlakropparna rör sig på det här sättet. Men Newton kom då med en vetenskaplig förklaring. Det handlar om gravitation. Hur de här kropparna rör sig och påverkar varandra. Vilket gör då att man inte behöver Gud för att förklara varför solen går upp eller ner.
den vetenskapliga revolutionen i starkt förkortat format naturligtvis. Hela det här ger en massa effekter. Vetenskapen får väldigt hög prestige och man börjar fundera på att liksom tillämpa vetenskapligt tänkande, använda förnuftet även på samhället och inte bara när man studerar naturen. Och utifrån det kommer då tankar om att man kanske skulle ha ett annat samhällssystem där man inte har en kung som bestämmer över allting utan snarare att man ska dela upp makten på något sätt. Och de som framförallt ger det här upplysningsidéerna stöd, det är då de här borgarna som var då läskunniga. De höll ju på med handel och så, då behövde de kunna läsa och skriva. Och de var dessutom missnöjda med det existerande systemet. Och här får de då alternativ. Upplysningsfilosoferna sa att men, det samhälle vi har med en enväldig kung, det är väldigt konstigt egentligen, det är inte så förnuftigt. Det borde vara bättre om fler hade inflytande. Och med fler menar de framförallt då borgarna, som genom att de var så driftiga och tjänade så mycket pengar, då ansåg man att ja, då hade de ju visat sig liksom vara dugliga och då borde de kunna få mer inflytande. Så här har vi alltså, vi har ett ståndssamhälle som är väldigt ojämlikt. Och vi har tankar om att man skulle kunna organisera samhället på något annat sätt kanske. Ytterligare en faktor är själva maktpolitiken i Europa. Så här såg Europa ut på 1700-talet. Ett antal stater som höll på att kriga och bråka rätt mycket med varandra. Framförallt på 1700-talet så stod det en maktkamp mellan Storbritannien och Frankrike. Och hela det här tänkandet om att ja, man skulle hålla på att kriga och så, det var någonting som genomsyrade härskarna på den här tiden. Kungen skulle skaffa makt, rikedomar och prestige, och det gjorde man framförallt genom att kriga mot andra. Storbritannien och Frankrike krigade väldigt mycket runt om i världen. De hade kolonier i Amerika och i Indien som gav väldigt mycket rikedomar, och då bråkade man om de här kontrollen över de här kolonierna. Och i de här krigen så var det oftast Storbritannien som stod som segrare. Jag tänker att gå in på anledningarna till det. Väldigt kortfattat, Storbritannien var en ö, så de behövde inte ha någon armé utan kunde koncentrera sig på att bygga en stark flotta, medan Frankrike var tvungna att ha både en flotta och en armé. Och det gjorde att det blev mycket jobbigare för Frankrike i längden. Hur finansierade man de här krigen? Jo, det var naturligtvis genom beskattning av folk och genom att ta rikedomar från kolonierna. Detta är också ett skäl då till den amerikanska revolutionen. Det här är en revolt. De brittiska kolonierna i Amerika, det är de som är grönfärgade på den här kartan. I slutet av 1700-talet var de trötta på att bli beskattade av Storbritannien. Och de gjorde en revolt. Det här ledde till ett krig mellan Storbritannien och de här amerikanska kolonierna som slutar i en amerikansk seger. Mycket faktiskt för att de får stöd från Frankrike. Det handlar inte om att Frankrike är något frihetsälskande vid den här tiden, utan snarare handlar det om att Frankrike ser en möjlighet att tvåla till Storbritannien ordentligt. Så de hjälper USA med flotta och trupper och pengar. Och ett resultat av det här kriget blir att staten USA bildas. Och det är viktigt av flera skäl. USA idag är ju världens dominerande supermakt. Men redan på den här tiden så är det viktigt. Därför att USA, när det organiseras efter att de har vunnit kriget mot Storbritannien, blir då just en republik. Man vill inte ha en sån här enväldig kung. Utan istället så har man ett system för att rösta fram en president som ska styra landet. Det här var inte demokratiska val i vår moderna mening, men det var ändå liksom högre grad av inflytande på
hur samhället skulle styras än vad som fanns i Europa där de här enväldiga kungarna styrde. USAs konstitution var också påverkad av de här upplysningsidéerna. Konstitution, grundlag alltså. Det fanns många av de här idéerna från upplysningen med om att människor skulle ha rättigheter, möjlighet att påverkas, hur samhället styrdes och så vidare. Och det här gör att USA blir liksom, ja, det första exemplet på att man faktiskt kan göra sig av med den enväldiga kungen och få ett fungerande samhälle i alla fall. Så USA blir en förebild för andra folk. Nu kommer vi här framförallt att titta på den franska revolutionen, men det är värt att notera att det sker andra uppror i Amerika som en följd av det här. I hela Sydamerika sker så småningom revolter, och de sydamerikanska staterna gör sig självständiga från sina moderländer, framförallt Spanien då. Vi har även den haitiska revolutionen 1804, om jag minns rätt. Där just då de svarta slavarna på Haiti gör uppror mot sina vita herrar, störtar dem och bildar världens första svarta republik. Här har vi då alltså ytterligare en bakgrundsfaktor, den amerikanska revolutionen och USA som en förebild för andra folk. Nu går vi tillbaka till Frankrike och tittar lite på situationen på 1780-talet. Frankrike hade ju deltagit i den här amerikanska revolutionen och satsat massa på att kriga mot Storbritannien. Det kostade en väldig massa pengar. Så det blev en ekonomisk kris i Frankrike i slutet av 1780-talet. Det här var ju inte första gången Frankrike hade krigat. De hade krigat en massa under 1700-talet. Det kostade jättemycket att kriga, så de var tvungna att låna pengar. Och så drabbades de av ganska stora förluster även under det här amerikanska frihetskriget. Så i slutet av 1780-talet är den kungliga kassan tom. Och då händer också detta. Det blir missväxt i Frankrike. Missväxt är någonting som händer med jämna mellanrum naturligtvis. Så att det blir dåliga år, skördarna slår fel och så. Och det här var ju naturligtvis ingen nyhet som hände med jämna mellanrum. Alla jordbrukssamhällen är utsatta för hot om missväxt. Normalt dock, när det blev missväxt, sånt här är ju väldigt farligt för ett samhälle. Om folk inte har mat, då kan de börja bli ganska sura. Så normalt så gick ju kungen in och tog pengar i statskassan för att importera mat från grannländer. För att se till att folk hade tillräckligt så att de klarade sig tills det blev bättre igen. Men ja, det gick ju inte nu, för den kungliga statskassan var tom. Kungen hade bränt alla pengar på krig. Aj då, vad gör man? Samtidigt så kommer här in då att, ja, kungafamiljens leverne stack i ögonen på folk. Drottningen Marie Antoinette blev en symbol för det här. Hon hade en massa lyxiga fester på det kungliga slottet i Versailles och så. Och det här var någonting som folk pratade om mer och mer och tyckte, vad fan är det här för någonting liksom? Drottningen håller på att ha lyxfester medan folket svälter. Marie Antoinette gjorde ju egentligen bara vad som förväntades av henne som drottning. Det här var en prestigefråga. Man skulle visa upp Frankrikes rikedom och makt. Och då är det klart att man skulle ha lyxiga fester. Men i den här situationen så blev det väldigt olyckligt. För folk tyckte inte alls om det här. Och fransoserna blev mer och mer sura på situationen. Marie Antoinette blev liksom en symbol för kungamaktens korruption, slösaktighet och oansvarighet. Och följden blir då ökande missnöje. De här ledande elementen i tredje ståndet börjar prata allt ljudligare om att vi måste reformera samhället. På den här bilden så ser vi just då en
Det tredje ståndet representeras av mannen i den röda rocken då, som reser sig, kastar av sig sina bojor och sträcker sig efter vapnen, samtidigt som då överklasserna här, adeln och prästerna, liksom backar undan förskräckta, för oj oj oj, det här ser farligt ut. Kungen försökte lösa den här krissituationen genom att utfärda en ny skatt, men han kunde inte beskatta de vanliga bönderna mer. De svalt ju redan, så det skulle inte tjäna någonting till att försöka ta ut mer pengar av dem. Utan istället så kom han med förslaget att man skulle beskatta adeln och prästerna. Det här var sånt som man kunde göra i nödfall, men det krävde att riksdagen godkände den här extra skatten. Och därför så inkallas den franska riksdagen sommaren 1789. När riksdagen sammankallas dock, så är då representanterna för det tredje ståndet säger att vi tänker inte sitta här och diskutera på kungens villkor, utan de struntar i den här traditionella riksdagen och utropar en nationalförsamling. De säger att ja, nu ska vi bestämma hur Frankrike ska styras. Vi är representanter för folket och vi tänker inte lyssna på det här längre. Bara sitta och följa kungens råd. Det här tycker förstås kungen, Ludvig den 16, är väldigt obehagligt. Så han upplöser den här nationalförsamlingen och börjar... Han inser att det här är väldigt impopulärt, så han börjar förlita sig på ja, det som alltid är härskarens sista maktmedel, nämligen vapenmakten, soldaterna. Han mobiliserar de kungliga regementerna för att se till att nationalförsamlingen inte ska kunna återbildas och så. Men rykten om det här sprider sig snabbt över Frankrike, och här kommer faktiskt vanliga människor in i leken. De så kallade sans-culotterna. Det här är ett franskt uttryck som betyder utan knäbyxor. Det var en beteckning vid den här tiden på vanliga människor som då inte hade tjusiga knäbyxor, som slutade vid knäna, så att man åtsittande damasker sen, som fint folk hade, utan vanliga människor, de hade liksom vanliga långbyxor. Alltså, de hade inga knäbyxor, inga kulotter. De vanliga människorna är trötta på att de har taskigt med mat, och så får de höra att nationalförsamlingen har blivit upplöst, och då börjar de gå ut och protestera. Våldsammast blir de här protesterna i Paris, där människorna organiserar sig och stormar den kungliga fästningen Bastiljen år 1789 då, 14 juli 1789, det som idag är Frankrikes nationaldag. När det här händer så blir kungen skraj och backar undan för att använda vapenmakt för att slå ner upproret. Istället så tillåter han att nationalförsamlingen återbildas. Och det här betyder att nationalförsamlingen får makt att skriva en ny grundlag för Frankrike där de begränsar kungens makt. Och därmed så kan vi säga att revolutionen har brutit ut. Vi ska titta på hur det här utvecklar sig i en framtida presentation. Men nu kan det vara läge att försöka sammanfatta lite de faktorer som leder till att det blir revolution i Frankrike. En grund är ju det här ståndssamhällets orättvisor, där en liten grupp i samhället var privilegierade av födsel. Inte behövde betala skatt, hade förtur till viktiga positioner i regering och förvaltningen av staten överhuvudtaget. Medan större delen av vanliga människor, inklusive då de här borgarna, var tvungna att betala skatt och hade väldigt svårt att komma in och få några viktiga positioner i den kungliga regeringen. Vi har hela det europeiska statssystemet med stater under kungar som håller på och krigar för att få mer prestige. De här krigen kostar en massa pengar. Och vilka är det som betalar det i slutändan? Jo, det är ju vanligt folk. Samtidigt har vi idéerna som kommer från den vetenskapliga revolutionen då, upplysningsidéerna om att man kanske kan organisera samhället på ett annat sätt, där det inte är de här krigslystna kungarna som styr hela tiden. Och det här leder ju till USA:s uppkomst då, den amerikanska revolutionen.
när de amerikanska kolonierna blir självständiga från Storbritannien. Det kan vi se som påverkat av det här europeiska statssystemet, krigshetsande och upplysningsidéerna om att organisera samhället på ett annat sätt. Uppkomsten av USA funkar som en förebild för Frankrike, men det är också en direkt orsak på så sätt att det blir en ekonomisk kris i Frankrike på grund av att de har deltagit i det här kriget som har kostat en massa pengar. Det förvärrar resultatet av den här missväxten, gör att situationen blir ohållbar för vanliga människor i Frankrike. Hur ska de klara sig? Tredje ståndet börjar protestera allt mer och mer mot situationen, och då kommer det här med att kungen försöker införa en extra skatt, nationalförsamlingen bildas. Och ja, man kan fundera på kungaparets roll här. Marie Antoinette mer som då en symbol för det kungliga slöseriet. Ludvig den 16, han ja, när han hamnar i den här situationen kan man tänka sig att han hade kunnat agera på annat sätt. Han hade antingen kunnat välkomna nationalförsamlingen och säga: vad bra att det blir reformer, nu tar vi och hjälps åt för att skapa ett bättre samhälle. Eller så hade han kanske kunnat ta i med hårdhandskarna och slå ner allting med järnhand och använda sina soldater för att krossa de upproriska. Men han gör liksom varken eller. Han tvekar lite, han famlar fram lite. Först försöker han upplösa nationalförsamlingen, men när folk protesterar så backar han undan. Och ja, därmed är revolutionen ett faktum. Vi ska förstås inte glömma bort de vanliga människorna som är de som visar sitt stöd för nationalförsamlingen genom att gå ut och protestera och kräva förändring. Så här har vi ett antal faktorer som leder fram till att revolutionen slår igenom i Frankrike. Sen kan man fundera på om de här hänger ihop med varandra och vilken eller vilka av de här faktorerna som var liksom viktigast för att det faktiskt skulle bli revolution i Frankrike. Men det tänker jag lämna åt dig att fundera över.